Kapitel 4. Hertiginnan Gertrud Rock av Trollhem var ett undantag bland de 8 hertigarna av Soldarn, väldigt annorlunda från en rättrådig herreman och sorianriddare som hertig Jussek av Hadalon. Gertrud Rock var en kvinna och tirak. Dessutom hade hon inte ärvt sin titel utan själv skapat sin framgång genom målmedvetenhet och gott sinne för affärer. Hon hade kommit ifrån tirakön Takalor i ung ålder, framgångsrikt slagit sig fram som äventyrare och lyckosökare, lugnat ner sig och börjat bedriva handel. Det hade gått väl för Gertrud. Efterhand hade hon tröttnat även på handeln och använt sin ansenliga förmögenhet till att stärka konung Vidsyntes rikskassa mot att hon fick hyra hertigetiteln till en av de 8 hertigedömerna i Soldarn. Hon hade planerat att vara hertiginna i ytterligare några år för att sedan dra sig tillbaka till ett enkelt gods och leva på det hon hade kvar av förmögenheten. Denna kväll hade dock allt Gertrud skapat med sina egna händer krossats av en ond rövarriddare och en vansinnig folkmassa. Gertrud Grock av Trollhem satt på knä på det lortiga golvet i smedjan, slagen och förnedrad, med händerna bakbundna. Tårarna rann ned för hennes kinder och blod från hennes näsa. Hettan från smältugnen fick herr Ilrik att svettas och gjorde honom bara än mer irriterad. Den tydligt uppskrämda gamla smeden hanterade sina verktyg med darrande fingrar. Utifrån borgen och staden Trollhem hörde skriken från stadens invånare som dödade, brände och skändade varandra. På en enda natt hade staden Trollhem i östra Soldarn, strax öster om Västerbryggas ruiner, förvandlats från ett stärkt fäste till en bubblande gryta av kaos. Lag och ordning hade upphört. Råttorna hade kommit ut ur sina gömslen och anfallit barn och hundar. Husdjuren hade attackerat sina herrar och soldierna själva var fullt upptagna med att stjäla, slå och dräpa. Alla gamla oförrätter hade kommit i dagen och nu var det tid för hämnd. Inte bara för Trollhems befolkning, utan även för herr Ilrik själv. Nå, sade Ilrik och lade handen på smedjans stora skruvstäd bredvid smältugnen. Är det smält än? Snart, svarade smeden nervöst och lade ner verktygen. Det är snart klart. Det jag inte förstår är... Ilrik tog genast ett kliv mot smeden, tog tag i hans tunika och tryckte upp honom mot väggen. Den betydligt kortare smedjan lättade från marken. Tig! Tig och du får leva. Du är inte här för att förstå, bara för att göra det jag säger åt dig. Det är snart klart, upprepade smeden med ett desperat leende. Allt kommer att bli som ni vill ha det. Jag gör allt ni ber om. Ilrik släppte honom. Gott, fortsätt med det. Irriterad försökte han få bort smedens smuts från sina nya vita kläder. Han var återigen klätt i en välskuren vit tunika över en plåtharnesk. En halvrustning som han hade tagit ifrån en olycksalig riddare som hade förolämpat honom på vägen till Trollhem. Den vita rustning som kung Vidsynte hade förärat honom för så länge sedan hade han aldrig återfunnit. Han bar ett svart bälte samt vita byxor och stövlar i svart skinn. Över stövlarna och underbenen bar han plåtpansar, men några fler rustningsdelar hade han inte kommit över. På händerna bar han vita handskar. Det enda han inte hade lyckats göra presentabelt var sitt en gång så välborstade hår. Han kunde inte längre samla energin att borsta det så länge som det behövdes, och det hängde nu tovigt över hans axlar, utan att kyla det stympade örat. Borta var de enkla kläder han hade levt i när han bodde i stugan. Det livet var inte längre hans, och han kunde aldrig få det tillbaka. Inte mer. Hertiginnan sniftade ljudligt. Vad är det som händer med min stad? Ilrik gav smeden en blick som sade åt honom att fortsätta arbeta. Sedan gick han fram till hertiginnan och sparkade henne hårt i magen med sin stålklädda känga där hon satt. Hon föll framåt och blev liggande i en kvidande hög. Vad som händer, upprepade Ilrik ilsket. Hertiginnan rullade över på sidan och såg på honom. För ett ögonblick verkade hennes kampglöd komma tillbaka. Den dådkraft som hade gjort henne så rik att hon hade kunnat köpa hertigatiteln. Ja, vad är det som händer? Vad har tagit åt folk?
Herr Ilrik såg mot smedjans dörr. Skriken utanför hade tystnat. Kanske var alla döda. Han riktade återigen sin uppmärksamhet mot hertiginnan som låg och stirrade på honom med en frågande rädsla i blicken. Vad som händer i Trollhem angår inte mig. Jag bryr mig bara om dig. Mig, sade hertiginnan. Varför just jag? Och varför tvingar du smeden att smälta mitt silver? Räcker det inte med att stjäla det? Ilrik såg bort mot den gamla smeden som gav honom tecken att arbetet var färdigt. Jag vill inte ha ditt silver. Ilrik tog tag i hennes hår. Hon kämpade emot, men han var en större och starkare och hon var skadad. Han drog fram henne till skruvstädet och med sammanbiten beslutsamhet skruvade han fast hennes huvud med munnen uppåt. Hon skrek och sprattlade och det var inte ett lätt arbete att få henne på plats. Smeden gjorde en ansats att ville smita, men Ilriks skarpa harkling fick honom att ångra sig. Till sist satt Gartugrock fastspänd i skruvstädet. Käkarna satt stadigt fast och hon kunde inte längre artikulera några ord, bara utstöta läten. Ilrik såg förnöjd på sitt arbete och vände sig mot smeden med en uppmanande blick. Jag gör det inte, ropade den gamla mannen. Låt mig gå! Ilrik rörde vid sitt svärdfäste och smeden stelnade till av skräck. Han ledde smeden till ett bord, satte ned honom vid det och band varsamt fast hans armar bakom stolryggen. Smeden grät vettskrämt medan det skedde, uppenbarligen övertygad om att hans sista stund var kommit. Ilrik knäböjde framför honom och strök ömt över hans kala skalla. Smeden såg förvånad upp. Du behöver inte göra något, sade Ilrik mjukt. Allt jag begär av dig är att du ska berätta för alla du kan om herr Ilrik, soldans vita riddare. Berätta hur han återkom från de döda som en hämnandes vålnad och gav Gartugrock ett välförtjänt döda. Smeden såg på honom med stora ögon och nickade sedan ivrigt. Det var den reaktion Ilrik hade hoppats på. Det fanns ingen lojalitet kvar i världen. Smeden var beredd att låta sin hertiginna dö bara hans eget skinne inte kom till skada. Ilrik tyckte det var vekt och tänkte några föraktfulla tankar om honom innan han vände sig mot hertiginnan i skruvstädet. Gartugrock, sade han medan han reste sig upp. Hertiginnen stönade något som inte gick att urskilja. Min dotter Valomia var 3,5 år gammal. Hon var allt en far kunde drömma om. Min hustru var en underskön alv. De var hela mitt liv, mina drömmars mål, min största lycka. Jag lämnade sällan stugan, men det var då de kom. De jagade ut min dotter i skogen och de våldtog min hustru. Så fruktansvärt, sade smeden bakom honom. Ilrik vände sig om, drog det stora svarta svärdet från sin rygg och lade klingan spets mot smedens hals. Tala aldrig till mig igen. Smeden hickade av skräck och verkade villig att lyda. Ilrik stoppade tillbaka svärdet i skidan med en viss möda och vände sig mot hertiginnan igen. Vad hon hette? Ilrik log när han tänkte tillbaka. Hon hette Vårvärme. Hon var svaret på alla mina drömmar. Hon var den enda goda varelsen i hela världen. Hon var den enda jag har mött som någonsin förstod mig, min enda kärlek. Vi levde för oss själva. Vi störde ingen. Ni hade ingen rätt att tränga in i vår värld när vi hade tagit avstånd från er. Hertiginnan grät och gurglade. Ilrik gick fram så han stod rakt över henne. Det kom på dina order. Det var du som satte ett pris på Vårvärmes huvud. Det var du som skulle ha betalat dem om jag hade låtit dem leva. Hertiginnan såg ivrigt på honom genom tårarna och såg ut som hon ville berätta något viktigt. Du kan inte tala, sade Ilrik kallt. Dina käkar är fastspända. Du kan inte ens stänga munnen. Din makt och dina planer nådde mitt paradis, den plats jag alltid sökt efter, och krossade den. Nu är jag här för att försäkra mig om att omintetgöra dig och din makt. Här för att se till att du inte smider några fler planer. Här för att se till att du inte gör detta mot någon igen. Den fastbundna kvinnan såg bort mot smältugnen.
Tusen silvermynt, sade Ilrik förklarande. Det var summan herr Brand och hans kumpaner skulle ha fått av dig, men som du på grund av mig fick behålla. Ögg, sade hertiginnan. Ilrik lyfte en smält degel ut av smältugnen. Silvret bubblade och kokade i den. Vid sommor, nej, kved smeden. Ilrik lade tillbaka smältdegeln i smältugnen, drog sitt svärd och höjde det till hugg. Nej, nej, jag menade inte, skrek smeden. Hugget föll med perfekt precision. Smedens huvud klövs på mitten som ett delat äpple. Det hade varit bäst för honom om han hade lytt de enkla instruktioner han hade fått. Ilrik torkade av huvudsvålens innehåll och blodet på smedens kläder och fäste svärdet i skidan igen. Det var viktigt att hålla sitt svärd rent och väl inoljat, annars kunde det lätt rosta. Enfaldiga fåne, sade Ilrik. Du skulle ju ha berättat om det här. Hertiginnan gråt än mer. Ilrik gick fram till henne och slog henne hårt i ansiktet. Han kunde känna hur hennes näsa knäcktes under hans knytnäva. Nästa slag slog ut fler tänder och knäckte en bete. Ilriks knogar började blöda. Det tredje slaget öppnade ett djupt sår över hennes vänstra öga. Hon stönade, men var värdig nog att inte försöka skrika. Ilrik gick tillbaka till ugnen och tog ut smältdegeln igen. De säger att man inte kan ta med sig sitt silver när man dör, sade Ilrik. Men du ska få göra ett väldigt bra försök. Han såg i hennes ögon att hon redan hade insett vad han tänkte göra. Det var praktiskt att hon var fastspänd som hon var, utan att kunna tala. Han ville inte höra vare sig hennes knäll eller hennes förklaringar. Han ville bara se henne död. Borta för alltid. Likesom vårvärme var borta för alltid. Han höll fram smältdegeln över hennes ansikte och höll den stirrad där en stund. Värmen från degeln gjorde Gartur Grocks ansikte rödflammigt. Hon grät konstant, trots att tårarna hade tagit slut. Han såg henne djupt i ögonen. Så, med en enkel vridning av handleden, hällde han det smälta silvret i hennes mun. Det går inte att skrika när någon häller smält silver i din mun. Gartur Grock dog till ljudet av hennes kött som förkornades inifrån. Den smälta metallen brände sönder luftstrupe, lungor och inmäte innan delar av den hade runnit hela vägen genom henne ut på golvet. Ilrik stod kvar och betraktade henne en lång stund. Det var inte första gången han hämnades en oförrätt. Ibland hade det sagts honom att hämnden aldrig förbättrade något. Att hämnd inte var en lösning. Ilrik upplevde det tvärtom. Det var själva tanken på hämnd som hade hållit honom uppe när hans valda liv hade ryckts ifrån honom. Det var bara hämnden på Gartur Grock som kunde ge honom de lyckokänslor han upplevde just nu. Känslor som han tvivlade på att han skulle få uppleva igen. Inte nu. Inte när hans älskade inte längre fanns. Vårvärme, sade han andaktsfullt. Jag älskar dig nu och för alltid. Höga rop och vapenskrammel avbröt hans tankar på det som hade varit. Det fanns ingen anledning för honom att stanna kvar i Trollhem längre. Valomia, sade han sedan med minst lika mycket andakt. Jag glömmer dig inte. Han gick ut till hertiginnans stall som låg bredvid. I en box såg han en stor svart krigshingst som han genast fattade tycke för. Det verkade som om någon hade övergett stallet i hast, för hästen satt fastspänd i sin grimma och en sadel och träns låg på golvet bredvid boxen. Han plockade upp tränset och gick varsamt in till hästen. Han ryckte tag i grimman och hindrade den från att stegra sig medan han stränsade det smäckra djuret. Ilrik fäste hästen med tyglarna och hämtade sadeln som han slängde upp på ryggen. Knappt hade han fått upp den på manken när hästen stegrade sig med sådan kraft att det knastrade olycksbådande i det trä som den satt fastbunden i. Sadeln ramlade ner på halmen och Ilrik kände hur han började koka inombords. Han tog ett hårt tag i tyglarna och drog dens huvud in till sig. I ett kort ögonblick möttes deras blickar och Ilrik kunde se hur det väldiga djuret förstod att det hade mött sin överman. Han väntade en stund för att se att hästen verkligen var lugn före han plockade upp sadel
och återförde den över manken och såg till att den blev ordentligt fastspänd. Han fäste den lilla packningen han hade, spände fast svärdet, frigjorde tyglarna och sedan svängde han sig upp i sadeln. Hästen stegrade sig igen, ett sista försök att anskaffa sig makten, men Ilrik höll sig kvar. Sparkade den i sidan och skrattade vanvettigt. Sedan stormade han ut ur stallet som en besatt mardrömsriddare. Dagbräckningens första strålar nådde tveksamt sjungande trädgården och det var som ett töcken försvann från Pelks sinne. Med förakt kastade han bort vinflaskan så att det krossades mot ett träd. Pelks far såg upp från sina uppstötningar och såg ut att vilja protestera. Det här är inte vi, skrek Pelk, och världen snurrade fortfarande runt honom av rusdrycken. Du hade ju slutat dricka, far. Jag har aldrig druckit, inte på det här viset. Jag drack inte, mumlade Jomeran. Va, sade Pelk, men du kräks ju. Jag drack inte en droppe, sade Jomeran. Inte en droppe, jag hade ju lovat dig. Jag åt för att inte dricka, jag åt. Det kom ingen fortsättning. Jomeran hade kollapsat av utmattning. Det bleka, grådaskiga gryningsljuset fick honom att se avliden ut. Jag ska aldrig dricka igen, skrek Pelk. Aldrig! Vad är det för oväsen, ropade Sien, den sirefaliska vaktkaptenen, och reste sig upp på armbågarna där han låg några steg bort. Förvirrad såg han sig omkring. Upp med er, era slashasar! Vem sitter vakt? Han kom upp på fötter och tog tag i Cecil Yorks som låg utslagen på marken. Cecil kvicknade sakta till. Vid Sirsa utbrast han förskräckt. Vad har ni gjort? Jag vet inte, skrek Sien, och fick syn på något på marken. Mina män! Vad har hänt? Var är mitt vapen? En gren knäcktes i skogen och de såg förskräckta dit. Ut ur morgondimmorna kom Tardent stapplande. Hans vanligtvis uttryckslösa ansikte var förvridet i fasa och hans sirefaliska melomansvärd var borta. Hans nasintåga var täckt av blod. Tardent hade aldrig, till skillnad från Cecil, anammat det ashariska klädesättet utan såg ut som han fortfarande bodde i det sirefaliska hemlandet. Han bar även, precis som Cecil, sin familjs ättering i höger öra. Det var inte en likadan ring som Cecil bar, så det var inte i släkt. Ändå styrde han stegen mot antikvasisten, som om han var den enda som kunde ge svar, eller kanske tröst. Vad har du gjort? Frågade Cecil tyst. Pelk såg sig om i gläntan och blundade. Det var inte sant. Det kunde inte vara sant. Engart och Gråkåpa dök upp som från ingenstans och ställde sig i mitten av allting. Lyssna på mig. Det som har hänt i natt var ett bländverk. Det var inte vi som gjorde det. Det var inte Tardent. Det är inte ens säkert att det har skett. Håll ihop. Hör mina ord. Det var inte vi. Vi bär ingen skuld för detta. Gråkåpa skrattade plötsligt. Hans skratt var bland det otäckaste Pelk någonsin hade hört. Gällt, tomt, kallt, elakt. Engart brydde sig inte om honom. Nu begraver vi kropparna, sade Engart. Disciplinerat och effektivt, utan samtal. Sedan talar vi aldrig mer om denna natt. Vi var inte oss själva. De var inte sig själva. Jag har läst i Salthjärtat, jag vet. Männen mumlade sinsemellan. Far, sade Pelk och ruskade om fadern. Du måste se det här. Vakna! Fadern visade inga tecken på att vakna. Hjälp till, herr Pelk, beordrade Engart. Och Pelk vågade inget annat än att lyda. Cecil vände sig till sin stumma bundsförvant. Tardent, leta reda på ditt svärd och tvätta dina kläder i bäcken där. Tardent såg uppgivet på Cecil och sedan mot en gren i ett träd. Nej, sade Cecil bestämt. Du hörde vad Engvart Silvestedt sade. Det var inte du. Vi har mycket kvar att uppleva. Ditt löfte kommer att infrias. Din cirkel kommer att slutas. Du ska inte dö här. Tardent nickade sammanbitet och gav den gamla antikvasisten en kärleksfull blick. Så knäböjde han vid Cecils fötter och kysste hans hand.
Jag vet, sade Tsatsil. Och jag vet vad jag har lovat dig. Du är min vän. Du är inte som de var. Du delar inte deras skuld. Det här är även deras dåd, inte ditt. En tår rann ned för Tadens kind. Tsatsil torkade bort den. Gå, sade den gamla allvetaren. Gör som du har blivit tillsagd. Tadent lydde. Pelk och Tsatsil började begrava kroppen av en av de unga legosoldaterna. Den här natten var bara början, sade Tsatsil. En försmak på vad som komma skall. Vi måste hindra mörkret, Pelk. Det kommer att bli mycket värre än så här. Jag vet, nickade Pelk svettigt, medan hans huvud värkte som aldrig tidigare. Jag vet. De arbetade vidare. Med sina händer och soldatens hjälm grävde de en grund grav i Synaris utkant. Jorden var full av rötter, så det gick mycket långsamt. Pelk fick användning för sin nya stora slidkniv som han hade införskaffat när han väntade i Shadarians hopp. En bit ifrån dem såg Pelk en gammal kintorr tirak stå lutat mot ett träd och titta på dem, men det verkade inte viktigt. Var det den tredje mörkre herren, frågade Pelk efter ett tag. Tsatsil torkade bort svetten i pannan. Ja, en katastrof för var och en av dem, ser det ut som. Helmsnatten för Sinu, Uvitans solförmärkelse och nu det här. Det lär bara bli värre. Vilken av dem var det? Vi vet inte, sade Tsatsil. Vi kan bara gissa. Pelk drog ner kroppen i den grunda graven och makade liket till rätta. De började skiffla tillbaka jorden över soldaten. Vad skulle vi gissa på då? Allvetandets brödraskap gissar inte om vi inte måste, sade Tsatsil allvarligt. Pelk försökte se lika allvarlig ut, men kände istället en våldsam uppstötning och tömde sitt maginnehåll bakom ett träd. När de var klara samlade Engard i återstående. Nona Sulel var svårt chockad av nattens händelser och verkade inte vara sig själv. Tsatsil stod tyst och allvarlig med Tadent vid sin sida. Den stumma krigaren hade återfunnit sitt svärd och verkade kämpa för att hålla tillbaka tårarna. Gråkobba rörde inte en min utan var lika mystisk som alltid, inhöljd i sin grå mantel och huva. Den sirefaliska vaktkaptenen stod böjd och bruten, lutat mot ett träd. Martana och hennes manliga följeslagare viskade sinsemellan. Martana bar armen i bandage, uppenbarligen sårad. Även Sebul stod där, utan skador, och verkade nyvaken och förvirrad. Pelk stödde sin far som nu hade vaknat men var hårt medtagen. Jag vet inte vad som hände, viskade hans far och tuggade frenetiskt på ett örtblad. Men tror du mig nu? Tror du att jag aldrig kommer dricka igen? Jag tror dig, viskade Pelk tillbaka. Tack, men vad är det vi har gjort? Engard sade att vi inte var oss själva i natt. Vad du än gjorde så var det inte ditt fel. Dessutom tror jag att vi två är de som har syndat minst denna natt. Hans far hann inte svara. Natten ligger bakom oss, förkynnade Engard med mäktig stämma. Inte ett ord om vad som här skedde till Sanarialverna. Vi kan inte vänta på dem här. Får de veta kommer de att äta oss levande. Sebul såg förskräckt upp. Jag saknar ord, sade vaktkaptenen. Min skam kommer att följa mig resten av livet. Vi kommer alltid att bära våra kamrats minne närmast våran hjärtan, sade den manliga magikern. Vad var det som hände egentligen, frågade Pelk. Min far och jag var inte närvarande. Engard höjde ilsket händerna. Har jag på något sätt uttryckt mig otydligt? Vi talar aldrig mer om denna natt. Är det nu någon som inte har förstått vad jag menar? Alla sänkte huvudena. Pelk kom på sig själv med att fingra på de 9 ringar som hängde runt hans handled. Det var symbolen för allvetandets brödraskap. Var och en av ringarna stod för en av de 9 bröder som hade uppnått den fullständiga kunskapen. Från Enkidu till professor Larsus. De hade bemästrat alla aspekter av sitt område. Han visste att Engard ville förklara skapelsen och Mundanas kompletta historia med bevis och allt. Jagade Engard fortfarande detta mål, eller hade kampen mot mörkret tagit över hela hans agenda? Engard såg strängt till dem och såg till sist nöjdare ut. Vi måste tänka på det uppdrag som har fallit på vår lott.
Vi måste vara starka, för om vi inte klarar av det här kommer ingen att rädda världen från mörkret. Det är vi som står mellan denna värld och den totala undergången. Glöm aldrig det. Samtliga närvarande nickade vördnadsfullt, utom Norna som snyftade ljudligt. Brödraskapet har ett tydligt mål, sade Engart. Även våra allierade, han gjorde en gest mot de båda magikerna, delar det målet. Allt vetande är till nytta. All kunskap är av godo. Endast den som vet allt kan skapa en bättre värld. En värld som inte förtärs av mörkret. Kom ihåg det. Långsamt, och som de hade vaknat upp ur en lång mardröm, packade de 11 återstående ihop sina saker och återupptog resan mot Liljans råd och Synariskogens hjärta, världens mittpunkt. Under färden genom skogen träffade de inte på några av sjungande trädgårdens kirja-alver, men däremot en patrull bestående av 7 högväxta tismalvar. De var likadan klädsel som Nomarian hade burit, och de var beväpnade med Lyfalis svärd, långa tvåhandsvapen av alvglas, samt manshöga serinebågar. De verkade inte vara upplagda för någon konversation, utan förmedlade enbart att de var utsända som eskort för att visa allvetandes brödraskaps utsända till Hallea Therén, världens mittpunkt, staden från vilken Liljans råd och Sanari-alverna styrde allt levande. Alverna kände inte till vad som hade hänt under natten, men flera av dem var skadade, som om de hade varit i strid. Pelk vandrade sida vid sida med Sebul, och de såg till att de kom att gå in till Jomeran och Tassil Jorks. Tardent gick 3 steg bakom Tassil. Alverna gick en bra bit framför dem. De andra gick bakom. Sebul tittade på Pelk som skakade på huvudet. Visa herrar, sade Sebul. Jag är bara en enkel krigare och inte en ur brödraskapet. Synariskogen har för mig bara varit en legend. Har ni tid och lust att berätta för mig om alvriket? Pelk log glatt för att visa att han också var redo att undervisas. Han visste säkert mer än Sebul, men han var övertygad om att hans far och Tzatzil satt inne med betydligt större kunskap. Tzatzil log. Trots det såg han betydligt äldre ut än vad han hade gjort under sina resor med Pelk. Dotterns död hade tagit hårt på honom. Sila hade varit hans enda barn. Pelk undrade stilla för sig hur länge den gamla antikvasisten skulle finnas bland dem. Nu kan jag berätta, sade Tzatzil. Var ska jag börja? Liljans råd, föreslog Pelks far. Nej, sade Tzatzil, jag börjar med det vi känner väl till, inte det som är höllt i legender och desinformation. Väl valt, svarade Jomran. Pelk såg att hans far svettades mer än de andra, men annars så såg han ut att må bättre för varje dag som gick. Synari innehåller den kända världens största alvrike, började Tzatzil, och hans röst fick något akademiskt över sig. Pelk kände väl igen hans föreläsarton. Inte ens brödraskapet vet hur många alver som dväljs i denna mäktiga skog. 4 av 6 kända alvfolk bor i skogen, men bara 3 svär trohet till Liljans råd och Sanarialverna. Henia, sades Pelk. Tzatzil nickade gillande. Exakt. Vilda älvarna går sina egna vägar och lyder ingen utomstående. Sanari tolererar dem, tills de avskyr dem. Vad tycker Kirja, undrade Pelk. Kirja tycker säkert om Henia, sade Tzatzil. Kirja tycker om de flesta som inte är dvärgar eller tiraker, även om de säkert håller sig undan från Henneas vildmärker. Nu tappade jag bort mig. Vad talade jag om? 4 alvfolk, påminde Pelk. Riket Synari styrs från Hallea Therén, sade Tzatzil, och sänkte rösten så att deras eskort inte skulle höra. Det är härskarstaden, den som alverna något högmodigt kallar för världens mittpunkt. Synari är härskarna, aristokraterna, de som fattar alla viktiga beslut. Tism är krigarna och Kirja, skogsalverna, är den breda massan som gladeligen låter sig ledas. En utlöpare av Kasimbergen leder fram till Hallea Therén och delar riket i en sydöstlig och en nordvästlig del. Det finns ytterligare en Sanari-stad i Synari, men i övrigt känner jag inte till någon bosättning där Sanari förekommer. Det är mycket sällsynt i den övriga världen. Legenden säger att Synariskogen är den plats dit alverna en gång anlände och att de sedan spred sig härifrån
över den övriga världen. Anlände, sade Sebul förvånad. Varifrån? Tassil skakade långsamt på huvudet. Ingen vet. Inte ens antikvasisten Salvarus Axus, som studerade alverna mycket noggrant med hypotesen att alverna och gudarna på något sätt var förenade, kunde lägga fram ett rimligt svar på den frågan. Det var ett blindspår, sade Pelksfar. Ja, medgav Tassil. Salvarus har följt många blindspår i sin jakt på gudarnas sanna natur. Vad vet vi egentligen om Liljans råd, undrade Pelk. Jag har förstått att de härskar över alla alverna i Snorri, men vilka är de? Mycket är höllt i dunkel, sade Tassil. Frågar man våra vänner där framme, härskar Liljans råd över allt levande. Snorri-alverna är mäktiga magiker och kunskapare. Det är inte orimligt att anta deras vetenskap är mer framstående än till och med vår. Jag har i många år försökt att få till ett kunskapsutbyte, men de har resolut vägrat. Det är därför det här är en så stor framgång. Om de nu utbyter någon kunskap, mumlade Pelks far. Det är sant, sa Sassil. Märk väl att brödraskapet inte har fått besöka Kishanias torn sedan Lates dagar. Late, sade Pelk. Antikvasisten som forskade i andeplanets sanna natur. Tassil höll upp sitt allvetararmband, rörde vid den tredje ringen och gav Pelk en förmanande blick. Gudinnan som uppnådde fullständig kunskap i andeplanets sanna natur. Pelk böjde skamset huvudet. Förlåt mig, mäster Jorgs. Tassil skrattade. Upp med hakan, Pelk. Du vet att jag alltid rättar felaktigheter. Jag kan inte hjälpa det. Det blir så när man har varit lärare länge. Pelk log. Låt mig inte avbryta. Fortsätt för all del. Tassil fortsatte omedelbart. Ibland påminde han Pelk om ett uppslagsverk. Det sägs att Lata hade långa överläggningar med Snorri, men någonting gick fel och efter det har Snorri haft en sval inställning till brödraskapet. Det var ju tusentals år sedan, utbrast Pelk. Snorri glömmer inte, sade Tassil. Däremot kanske de förlåter. Det är åtminstone det vi hoppas på. Tyvärr har de refererat till Late med avsmak flera gånger under min korrespondens med dem. Hur gamla blir Snorri-alverna, sade Sebul. Är det samma alver som på Lates tid? Knappast, sade Tassil. Vi vet inte hur gamla alverna kan bli, men odödliga är de inte. De flesta återfaller till barndom och tynar bort vid en viss ålder. Få alver blir 2000 år. Det finns undantag, sade Pelks far. Det gör det, medgav Tassil. Vi vet helt enkelt inte hur gamla de är. Däremot tror jag inte någon ur Liljans råd faktiskt är gammal nog att ha träffat den vördade Late. Berätta mer om rådet, bad Pelk. Liljans råd har 15 medlemmar, sade Tassil. Så mycket vet vi. Däremot är det oklart om de 15 medlemmarna verkligen är de som bestämmer. Rådet kan mycket väl vara marionetter för ett annat råd. Snorri är konspirationernas mästare. Deras enda rivaler på det området är Clan Dresin med konung Krun, salig är och hans minne, som ju blev våran vän och allierade till slut. Krun, Pelk mindes honom väl. Kvinnan Pelk älskade, Janna, hade dräpt dvärgakonungen. Det hade inte Clan Dresin räknat med. Ingen annan heller för den delen. Vilka sitter i rådet, undrade Sebul. Snorri består av 12 ättelinjer. En ur varje linje sitter i rådet. De sista medlemmarna utgörs av en representant för Tism och en för Kirja. Vi vet inte vilka medlemmarna är. Vem är den 15:e medlemmen, frågade Pelk. Autokraten, rådets ordförande. Vi vet inte hur denna väljs eller om hon verkligen styr rådet. Men det är alltid en Snorri-alv som innehar den positionen. Det sägs att en av Snorri-alverna i rådet är den mäktigaste levande magiken i världen, sade Jomeran. Jag sätter en ära i att hålla mig till kända fakta, sade Tassil och gav eskorten en vaktsam blick. De verkade dock vara utom hörhåll. Jag ger mig ogärna in på alla rykten som cirkulerar runt Liljans råd. De i sin tur sätter en ära i att sprida falska rykten och legender för att öka mystiken och respekten för rådet.
Berätta om kretsarna, sade Joran. Sinori-samhället är indelat i 5 kretsar. Den första kretsen är Liljans råd och dess funktionärer. Den andra kretsen utgörs av varje stads styrande skikt. Själva kontrollstrukturen för samhället utgör den tredje kretsen och den fjärde består av lärare och administratörer. Medan alla vanliga medborgare tillhör den femte kretsen. Få icke-sanari ingår i något annat än den femte kretsen. Även Pelk gav eskorten en blick, men alverna visade inga tecken på att höra vad de talade om. De 7 tismalverna gick längst fram och såg sig sällan om. Består Sinorrikets armé bara av tismalver? Kirja mönstras när det behövs i en förvånansvärt väldisciplinerad och skicklig milis, sade Tassil. De stående trupperna utgörs enbart av de krigerska tismalverna med ett betydande undantag, Liljans garde. Gardet är de enda sanarialver som någonsin bär vapen. Hur många är de? Frågade Sebul. Inte många, sade Tassil. Vi vet inte deras exakta antal. Deras enda uppgift är att försvara rådet och hallea terren. Legenden säger att det är det skickligaste, började Pelks far, men avbröt sig mitt i meningen när han såg Tassils blick. Förlåt mig. Pelk började ångra att han överhuvudtaget hade frågat någonting alls, även om det var Sebul som hade ställt första frågan. Vi kommer troligtvis att sammanträda i himmelssalen i Krisharnias torn, sade Tassil. Det kommer att bli en upplevelse. Det finns de som anser att det är arkitektoniskt det mest tilltalande rum som har skapats hittills. Hur ser det ut? Undrade Pelk. Låt salen göra sitt eget intryck, sade Tassil. Du kommer att få se den. Det ser jag fram emot, sade Pelk. Om inte Sanari lönmördar oss alla, sade Pelks far. Tassil och Pelk såg frågande på honom. Vi har tagit en stor risk när vi är här alla ihop, sade Jomran. Vi har som sagt inte alla fakta som Sanari har. Lönmörd, sade Tassil långsamt. Det är inte omöjligt, men inte heller troligt.